en möjlighet. Utveckla dig som människa. Läsa på studier som du har missat. Ja, skaffa en utbildning helt enkelt. Som jag gör. Det tycker jag är särskilt lärande. Lite förvånad över mig själv liksom, att det gick så pass bra som det gjorde ändå. Men jag tror att när man läser som vuxen så är man mer mogen för det och man är motiverad och man gör det ju frivilligt om man säger. Jag trivs bättre och liksom att sitta här, för då, som sagt, man har ju nära kontakt med lärare och även liksom klasskamrater är ju också här då, som man liksom kan sitta och bolla liksom idéer med och sånt då. Men sen så kan det hända att man stannar ju hemma också då och läser hemifrån. Det fungerar precis lika bra det. Men det, man, har man disciplinen så kan man ju liksom läsa precis det som passar en då, om man vill sitta på bibliotek till exempel eller allt sånt där också då. Så det som passar en bäst, så att säga. Så att jag tror det kan passa vem som helst. Vem som helst kan plugga på lärcenter. Och på SFI jag har lärt mycket. Det var intressant. Det var inte bara språket. Det var också kultur eller träffa människor från hela, nästan hela länder här i bara i lärcenter. Så det var roligt också. Men sen är det väl det att man vänjer sig väldigt fort vid distans. Man lär sig hur man ska lägga upp det och man vet att man sparar på de här svåra grejerna tills läraren är där eller man kan åka upp. Och då tar man ju de grejerna som man har haft svårt för. Så för mig har det passat. Vissa kanske tycker att det är bättre att få sitta hemma och plugga för att de får vara mer fri och de fixar det bättre mer. Det är bättre uppkoppling här på datorn än vad det är hemma. Så att då, jag brukar alltid gå och ta en stationär dator. Finns inte det, då bara knackar jag på dörren hos Anders eller någon lärare och så får man en laptop. Men när jag loggar in på mitt konto så kommer det upp då en sida. Jag kan välja att gå in och titta på min e-post, kurser, Google Drive. Och så har jag fått titta då först på terminsplaneringen, vilket arbete det är jag ska göra. Och så får jag leta upp det arbetet och så klickar man på en så kallad knapp som det heter. Och där ligger arbetet. Ja. Men jag måste säga att det är väldigt bra gjort, enkelt upplagt och så. Även jag som inte är datanörd fattar hur man gör. Det känns som det finns en direkt kommunikation med lärare eller med alla som jobbar här.